Jag har inte filmat någonting den här dagen, men jag har helt seriöst bara suttit på vårt kontor från klockan 11 till att klockan nu är 17.30 och vi har bara jobbat en massa. Nu ska jag gå och fixa mina naglar och jag ska ha en sån här fixardag. Jag ska göra mig lite tan, jag ska fixa mitt hår, jag ska fixa mina naglar och jag ska mysa. Är ni med? Åh, så fint väder. Matchar vädret gör jag. Back home. Jag har varit och gjort mina naglar nu, som jag glömde fucking filma hos Aida på Serenity. Och de blev så här. Det här är nu alltså mina egna naglar. Jag behöver inte längre akryl. Och bara naturligt and nice. För att imorgon ska jag plåta en så fucking rolig grej. Så då vill jag ha lite nya fräscha naglar. Men alltså hörni, hösten är tillbaka. Jag tycker vi bestämmer att den är det. Jag tycker att det är kul att det kommer tillbaka med modet. Och det behöver inte vara den här hetsen om att man liksom ska göra värsta aktiviteterna varje dag. Och man ska grilla så mycket och man ska umgås så mycket. Utan jag tycker att det är skönt att komma tillbaka till jobbet. Alltså jag har verkligen märkt det. Både positivt och negativt. Hur viktigt mitt arbete är för mig. Alltså jag har så fruktansvärt kul just nu i mitt liv. Men jag har också lite för kul. För jag märker ju att det går ut över mina privata relationer. Och jag är liksom, jag vet inte. Jag vill bara så här. Jag älskar mitt yrke och allting som är med det. Och jag vill bara, alltså jag inspireras så mycket och jag lär mig så mycket och jag liksom utvecklas så mycket för varje vecka. Och jag blir så jäkla taggad på allting som händer. Men gud. Ja, så att jag är bara så här, uppskattar livet så mycket just nu samtidigt som det går ut över vissa relationer. Tyvärr. Typ som ikväll. Hallå? Klockan är 9:30 nu och jag är hos min frisör Sofia. Jag var bara iväg och köpte lite nocco till henne. För att hon, galningen, har två kunder just nu. Hon slingar och roddar med en annan samtidigt som hon fönar mitt hår inför en plåtning jag har imorgon. Alltså det är verkligen kolsvart. Men she's amazing, so I mean. Man måste ta de timmarna man får med upptagna. Och bokade Sofia helt enkelt. Här är förresten en av de nya väskorna jag köpte på Bottega. Alltså hur fin. Hur fin. Klockan är nu 10. God morgon. Plåtningen som var igår. Vi skippade och vlogga en dag. Den gick alltså så himla bra. Och ni kommer få se det här i höst. Men idag så är det så. Förlåt att jag är lite nyvaken. Jag har precis gått upp och duschat. Att det är Kristallen. Och jag och mamma är ju nominerade i två kategorier. Som juryn har nominerat oss i. Årets tv-personlighet och årets reality. Däremot så tror jag inte att vi kommer att vinna. Därför att det här är en jury som röstar fram vinnarna. Och de brukar rösta på lite mer SVT, dokumentärigt, lite mer, för mig, udda tv-program. Men som är liksom också såklart skitbra tv-program. I alla fall, jag ska gå dock på Kristallen. Och jag ska, som alltid innan en gala-event, göra mitt absolut bästa beauty-hack. Jag har ganska många beauty-hack. Men det här är alltså topp 3, det har jag ju sagt. Och det är Tan Revel. För den här delen av videon är i samarbete med Tan Revel. Och oavsett om det här var ett samarbete eller inte, så hade jag gjort Tan Revel. Alltså punkt slut. Dels för att jag jättegärna vill bevara mitt glow, my summer glow. Men också för att det är någonting jag legit gör innan. Alltså när jag vill vara lite extra liksom. Ni vet, man kan se fräsch, man kan ha glow och sen kan man ha så här summer glow. Och det bästa med Tan Revel är ju att man får, alltså det ser så jäkla, vad säger man, äkta, att man har varit ute i solen ut. Idag ska jag använda deras nya färg. De har ju två olika formerna som ger två olika liksom typer av intensitet i färgen. Och den här heter Luxury Dark. Och den är ju perfekt nu på sommaren när vi redan har lite färg och lyster under oss. Så ska vi bara give it more. Och det viktigaste är att man har laddat sin Tan Revel maskin. Det har jag gjort nu, allting ligger här. Och att man bara fyller på.
Jag fick faktiskt testa den här Luxury Dark färgen. Det här bak man fyller på. För jättelänge sedan. Och jag absolut älskar den. Och man kan liksom leka med den här. Man kan ha flera, man kan ha lite mindre lager. Om man vill ha bara lite mer Luxury Dark färg. Men inte så jättemycket. Och sen så kan man verkligen få den här. Alltså shit, har du varit utomlands? Just för att den inte är orange. Utan jag menar, alltså färgen är så fin. Nu har jag bara tvättat av mitt ansikte. Jag har lagt toning lotion och ögonkräm på. Och jag lägger inte så mycket tjock hudkräm. Just för att det inte ska fastna i olika partier. Och sen har jag mitt hårband för att täcka mitt hår. Så att det inte färgar av på mitt hår. Och den luktar ju sommar. Alltså det bästa med Tan Rubber är att det går så snabbt. Alltså det är så enkelt. Det är helt sinnessjukt. Andra lagret. En annan sak varför Tan Rubber är så jäkla bra är för att du kan göra det samma dag. Du kan göra det bara några timmar innan du ska iväg. Jag ska iväg, nu är klockan 8:30. Jag ska iväg klockan 1 ska jag vara klar. Du behöver ju inte tvätta av den här. Alltså det är det, det men alltså. Ni har ju hört, vad är det här? Nu går jag på med tredje lager. Viktigt också att påpeka till er som inte vet det. Tan Rubber är veganskt. Du får en maskin i ditt startkit. Du får en formula. Använder ni koden Bianca20. Då får ni 20% rabatt. Koden gäller i 48 timmar. Länken ligger nedan. Och till er som har en maskin som inte behöver köpa ett startkit. Utan som bara behöver fylla på er formula. Eller testa på Luxury Dark. Koden gäller såklart där också. Och så här är det. Handlar ni för över 400 kronor på hemsidan. Så får ni en Luxury Dark på köpet. Så bra. Och det bästa med det här nu, det är att det här klibbar inte. Alltså, om... Oj, förlåt. Om en timme så skulle jag alltså kunna börja sminka mig. Så himla bra är det. Men just nu, under efter alltså en 20 minuter, en halvtimme, så ska jag inte lägga på några krämer eller något sånt där. Utan bara låta det här sjunka in. Det återfuktar ut den också. Är det så bra. Och det är en massa bra vitaminer. Alltså, Tan Rubber, säger jag bara. Det är ett av mina absoluta favoritmärken när det kommer till hudvård. Just för att det är så pass bra. Så har ni inte testat, använd koden Bianca20 nu. Så får ni 20% rabatt i 48 timmar. Ska bara göra på halsen också. Quick and easy. By the way, jag måste ju ta upp att jag vet att man har sett mina tuttar och nipples senaste 2 vloggarna. Och jag vet inte hur jag inte liksom ens har sett det själv när jag har stått med mina morgonrockar. Men jag ber om ursäkt för er som blev offended. Alltså jag bryr mig inte så jättemycket om bröst och nipples och hela den grejen. Men det var inte meningen. Så nu vet vi det. Men liksom, ja, så här snabbt kan det gå att bli snygg och fräsch, få lyster och få naturlig bränna utan att förstöra huden. Så som sagt, glöm inte att gå ner i beskrivningen eller bara gå in på deras hemsida. Använd koden Bianca20 så får ni 20% rabatt i hela 48 timmar. Och handlar ni för över 400 kronor, då får ni denna Luxury Dark gratis. At the office, och jag är på så dåligt humör för de här hundarna går inte att gå med. Och jag har gått med en stor väska med allt mitt smink och allting. Men alltså jag... Oh, ja. Här är kontoret, alla tjejer. Dumma hund. Nu ska vi ha möte. Och du har gjort en kaffe till mig. Gumman. Ta alldeles för kall. Nej, jag skojar. Tack. Nu ska jag dricka kaffe på Paulus. Inte det då? Inte det. Cyklar du till jobbet? Ibland. Det är helt... Och vart bor du? Jag bor på vid Artipelag på Vända. Och du cyklar inte? Det är 27 kilometer. Det är helt sjukt. Ja. Sen är det 27 kilometer hem också. Då är man väldigt trött. Har du ont i röven då? Ja, och själva duken i benet. Men din cykel kostar också 100 000 kronor. Så Abba, inte avslöja sådana detaljer. Här har man en sån här blöja. Ja, exakt. För känna... Ja, men titta där. Ja. Visste du inte det? Jo, jag sa det var en sån liten dyna mot. Men det här är jättekul. Jag har verkligen all in. Ja. Jag tror du ska cykla med mig också. Men snälla, jag kommer ju dö. Nej.
Du har en naturlig talang för sån här grejer. Aha, okej. Okay. Ska jag piffa till mig lite grann? Ja. Viktigt är bra tv. Just det, vad gör vi för tv kan man undra. Jag tänkte bara visa att det har gått 2 timmar sen jag applicerade och ni ser ju det fina resultatet. Däremot så påpekade du, Lovis, att jag har typ fått blåmärken under ögonen. För jag är så gul och blå, men det är inte ont. Jag vet inte om det är att jag typ är vätskefylld. Stressad. Alltså, men vi har frågat, vi förväntar svar. Vi förväntar oss ett svar. Men ni ser ju det fina resultatet. Ser det inte ut som att jag har varit liksom... Alltså du är jättefärsk. Ja, jag vet. Det är tan rebel. Älskar skiten. Kan du rabattkoden eller? Bianca20. Mm-hmm. Kan ni rabattkoden? Du får 20% rabatt i 48 timmar. Exakt så. Och handlar du för över 400. Var det 400? Mm. Då får du en dark på köpet. Exakt så. Ja, det är bra. Tjejer. Dags att börja sminka sig. Det bästa med att ha ett sminkmärke är att allt smink finns på The Office. Passar på att godkänna Wahlgrens värld medan jag sminkar mig. Let's go to Kristallen. Min klänning gick precis av. Nu ska jag ta... Nej, jag når inte för att spricka. Vilken ska du ha? När du är look på hela mina bröst. Lifehack. Mm. Ja, då åker vi. Fan, alltså hur kunde det hela den här bara åkt av? Och jag kan säga åker den av, då är det hela jag som visar tuttarna. Vi har gått röda mattan. Vi missar att filma det, men det är viktigt. Du vill inte fejka. Nej, men nej, mamma. Vi fejkar inte sånt. Jaha. Du gör ju ett annat väldigt populärt program, X on the Beach. Ja, och vi hade det bland nominerade för första gången någonsin i år. Nu? Men, jaha, men vem vann då? Då får jag inte säga något. Nej just det, men det här, nej just det. Kolla in alla kändisar. Kändisar. Ja, det är bra med kändisar. Man var lite snygg i Bianca Ingrossos YouTube-kanal. Missar du för fan inte Wahlgrens värld? Nej, premiär 3 september. Woho! Säg igen! Visst är vilken bra skål du ser. Ja, nu gör vi om. Jag vill bara skåla i den här fina vintage-champagnen. Och säga tack för vårt program. Som oavsett kristall eller inte, så jag är väldigt stolt över det vi gör. Jag tycker vi är ett sånt jävla bra team. Exekutivproducent. Behind the camera, one of the stars in the reality show. I can speak English. Yeah. Jag tycker fan, tycker vi lever i. Ja, och att vi inte, en ganska bra grej att vi hatar att fejka. Mm. Gott och ont. För ibland är det bara så här, det är lite slående pannan. Men, och sen gillar vi ju lyxifrån. Vi måste komma undan. Nej. Ja. Och sen viktigast allt, jag älskar att göra det. Ja, men detsamma. Men vi kärlek hjärta professionellt och privat. Detsamma. Ja. Så tack för det här bästa tid. Ingen är bättre än ni. Ingen. Så här firar vi att vi har förlorat. Ja. Hyllar oss själva. Ja. Med det sagt, vi förlorade. Skål. Jag har panik på att folk tror att vi klär upp oss så här mycket för att äta en middag en torsdag. Men nu ska vi hem och titta på Kristallen. Och vi vet hur det gick för oss. Vad var det du sa? Vi har inte förlorat. Vi har bara... Vi har varit med i toppstriden. Ja. Ja. Det var till och med plats 2 på en kategori. Yes. Vår TV-personlighet. Då var vi faktiskt plats 2. Jag dricker lagom. Kan du göra det? Dricker lagom. Dricker lagom. Nominerade för fjärde gången, är det ja. Inte det? Jo, det är stort. We're still hoping. Ja, hoping. Keep on hoping. Next year. Keep on hoping. Okay. Alltså, vi har druckit lika mycket. Men hon är liksom kastrull. Nej, jag dricker lagom.
Drucka lagom. Men det roliga är att när folk i typ min ålder går på en middag och blir så här full som du är nu, då, är man, då har man liksom alkoholproblem, då är man ofräsch. Men när ni är äldre generationen, då är det bara så här, men det är bara kul. Men det är inte så att jag sitter i en taxi och är lugn. Ja men jag bara menar, om ni kanske blir mer crazy. Jag blir inte så crazy. Jag blir inte crazy, jag blir bara så härlig, varm och mysig. Det är det. Mm. Och lite extra flawless. Är du singel där ute och sugen på mig, en ring eller inte? En ring. Nej, jag inte det. Nej, jag inte det. Det är så jävla skönt att vara singel, måste jag säga. Fy fan vad tråkigt. Nej, det är så skönt. Jag ska säga vad min klänning är ifrån. Min klänning är från det här märket som heter The Bar. Mina örhängar är ifrån, vad heter det? Caroline Swan. Jag skriver det här. Alltså hur fin, mamma, hur fina örhängar? Jättefina. Right? Och väskan är ny från Bottega. Och här. Chanel. Det går bra nu. Oh my god. Ja. Det är nu du ska ut på krogen och flirta. Ja. Men nu ska du åka hem själv. Alltså vad fan det här menar? Nej, du ska ju passa på nu när du är full, tycker jag. Nej, nu är jag nöjd. Nöjd. Jag är det. Ja, men det är det som är tråkigt. Ja, men att jag är verkligen det. Det är mitt liv. Ja, men ja. Dricka lagom och sen nöjd. Ja, kan inte vara gladare. Vad gör du? Jag gjorde en thumbnail, fattar du väl? Vad är det? Alltså till videon, om jag är så här och så ser du jättefull ut. Sov på min axel. Mm. Sov, nej. Inte så. Jag vill inte. Nej, men sov. Jag vill inte. Det är bara en bild. Planterade jag content. Så när ni ser den här videon så är det bara fake allting. Det är YouTube. Alltså by the way, min tan rubble. Ser du hur fint och jämnt? Jag säger bara, tan rubble is the shit. Tack så mycket. Hejdå. Love you. Älskar dig. Älskar dig med. Puss. Ja, att jag älskar dig. Det har varit lite stel stämning mellan mig och mamma. Just för att i måndags när vi spelade in Morgens Värld hemma hos dig, så hade vi typ vårt största bråk någonsin on cam. Och det pågick 2 timmar. Och mamma grät och jag var arg och jag var besviken och hon var arg och besviken. Så det har varit lite så här stel stämning. Alltså hur fin är inte den här klänningen mellan oss? Men nu är det bra. Nu är det bra. Men ni kommer få se det här i vår, i nästa säsong. Nej, men på riktigt, alltså hur fin. Hur fin är inte den här klänningen? Nu ska jag hem till henne. Önskar att jag också har en stukad fot men går i klackar. Men den var mycket bättre. Jag har bytt om till lite skönare kläder. By the way, mitt skavsår. Ni är många som har skrivit att jag ska kolla upp det, vilket jag självklart har gjort. Jag har ringt mobila doktorn. En läkare har tittat på det, skrivit ut antibiotika. Så här ser det ut just nu. Innan antibiotika. Mycket, mycket bättre. Så nu ska vi se hur det blir med lite antibiotika. Kristallen är klar. David Elenius vann årets programledare. René, hans fru, vann årets kvinnliga programledare. Och spökjakt med Joakim Lundell vann årets program. Så stort grattis till Joakim Lundell. Jag har varit hemma med, eller vad säger jag? Jag har varit ute med hundarna nu. Och ska snart gå och lägga mig. Men hörni, tack för att ni har tittat. Tack Tan Rebel för att ni ger mig världens, alltså finaste, jämnaste, mest naturliga tan. Alltså veganskt, så jävla bra. Glöm inte att använda koden Bianca20. Då får ni 20% rabatt i 48 timmar från och med nu. Shoppar ni för över 400 kronor så får ni en luxury dark på köpet, alltså helt gratis. Det ligger länkat ner i beskrivningen. Så glöm inte Bianca20 i kassan. Hejdå! Hejdå! Ja! Hejdå! Oj. Cykeln är fortfarande oanvänd.
typiskt. Men hallå.